inte. Pixligt är det. Lightfoot. Så. Nu då. Nu ska vi se. Ja, nu funkar den. Nu kom det. Ja, men då så. Stannar som ljuset. Den funkar inte.
Så är det lagiskt det. Lägg upp bildrömmen här.
Hallå från Dubai. Jag håller på att testa lite på YouTube. Bara testkörningar. För att hitta om jag ska få stream eller vem som blir bot i kanalen. Nej, jag vet inte. Nightbot här på till. Varmt där inne idag.